Livet är underbart och fyllt med äventyr som ska vara till för alla. Därför är personlig assistans lika självklar för oss som annan hjälp är för andra. Med omtanke, ansvar och kompetens bygger vi upp ett förtroende och en stark relation mellan dig som är i behov av assistans och assistenten. Vivida erbjuder en helhetslösning inom personlig assistans för att skapa en trygghet för dig i din vardag. Vi finns i hela landet, från norr till söder, med drygt 1000 medarbetare och en alltid närvarande ledning som aldrig är mer än ett samtal bort. Vi är Vivida och vi erbjuder personlig assistans som faktiskt fungerar.